All right. Tack så mycket. Vad kul att få komma hit och snacka med er. Jag hoppas att vi ska kunna ha liksom ett snack också tillsammans där alla kan ställa frågor och delta i diskussionen. Så att är det någonting så bara unmuta eller räcka upp en hand eller någonting i den stilen så tar vi det när det kommer. Och jag kan passa på att säga också att jag har liksom inte en superfärdig presentation utan jag kommer visa lite bilder, kanske visa några filmklipp och prata lite grann om ja, vad det är vi ser och vad det är vi jobbar med och sådär. All right. Jag kan börja med att presentera mig då. Jag heter Martin Od och jobbar på en organisation som heter MEN. Och där är jag chef för ett team som heter Stödteamet. Och vi jobbar då med målgruppen killar helt enkelt. Mellan 10 och 30-åriga. Och där jobbar vi med de olika former av stöd till dem. Ska vi se om jag kan skärmdela lite här så ni får se någonting annat än mitt ansikte. Den säger att den läser in. Ska vi se. Vad konstigt, jag kan inte. Där är mitt skrivbord. Jag kan bara dela. Det här blir ju helt fel. Det är bra att jag misslyckas på en gång. Jag kan inte ens dela skärm. Vi ska se om jag kan. Du lyckades dela. Vi såg en snabb klipp av Teams som delade precis. Ja, precis. Men Teams vill ni ju inte se. Ja, men det är bra. Det börjar. Jag sänker tröskeln här lite grann. Börjar med lite tekniska utmaningar. Jag gör ett nytt försök. Så där. Då ska vi se. Där har vi den och så går vi in i bildspelet. Så där, då hoppas vi att ni ser ett fönster där det står killfrågor.se. Ja, fast inte i bildspel, utan vi ser även kommentarerna nere och slidesen okay. På vänster sida. Då ska vi se. Då gör vi ett nytt försök. Hur ser det ut nu då? Nu ser vi massa siffror. Ja, bra. Yeah. Då kör vi. Då är det killfrågor.se var ett projekt som vi startade för 12 år sedan. Idag så heter det killar.se och är en chatt. Och det är den, utifrån den chatten som all vår verksamhet utgår ifrån. Då. Jag tänkte börja med att visa den här, det gör vi i alla våra presentationer. Och nu eftersom jag ser er skärm så kan jag heller inte fuska utan jag ser inte vad de här siffrorna, procentantalen betyder. Så nu får vi gissa tillsammans. 85%, 98%, 72% och 20%. Det är olika siffror som vi har hämtat från BRIS, Brottsförebyggande rådet, Karolinska institutet bland annat. Är det någon som vågar gissa sig på vad de här siffrorna står för? Nej, det är. Var det någon som gjorde det? Jag vet inte, det kanske blir fel. 85% kanske självmordsstatistik? Nej. Mm. Ja, men du är rätt inne. Vi säger på 72% så har du självmordsstatistik. Så 72% av unga som tar sina liv är killar. Så det är ju en liten överrepresentation där. 85% är när det kommer till misstänkta för våldsbrott.
Och 98% är misstänkta för sexualbrott. Men bara 20% är de som söker sig till ungdomsmottagningen och BRIS och liknande organisationer. Så med den här liksom grundförutsättningen, det var det här vi såg när vi startade Killfrågor då, att det finns jättemycket problem för killar idag. Men de har svårt att söka stöd. Det finns inga stöd som är direkt kopplade till killar just. Och då liksom startade vi då projektet som heter Killfrågor, där som var liksom, riktade sig särskilt till killar. Då hade vi ålderskategorin 10-20 år. Och så anlitade vi lite volontärer och så. Efter liksom många års arbete så kom killarna i större och större utsträckning till oss. Idag har vi mellan 6 och 9 000 samtal per år. Och när de kommer till vår hemsida så ser det ut så här. En trygg plats för dig som är kille. Och sen kan de chatta, de kan läsa texter, kolla på filmer och liksom få information och stöd i sin situation där de befinner sig. Och det vi ser ganska mycket i vad det är att vara kille idag är den här tårtan. Och det är inte att killar behöver vara på det här sättet, utan det vi säger är att killar och egentligen alla idag behöver förhålla sig till de här normerna då. För det är ju ganska mycket det vi ser, att normer påverkar hur vi är och hur vi beter oss med andra. Och vi behöver alla liksom förhålla oss till dem. Så då har vi social retsamhet. Att du som kille så förväntas du kanske att kunna ta lite ret och även kanske att reta andra. Det ingår. Ständig ansträngning att liksom ska visa sig tuff och stark. Och då kan man ju säga att det är motsatsen till då, att visa sig tuff och stark. Då är man liksom svag och blödig eller mjäkig eller någonting sånt där. Och då är det, tuff och stark är bra ord och uttryck. Medan svag är då negativt. Och att visa sig sårbar till exempel blir då någonting negativt. Känslomässig begränsning. Att vara känslomässigt begränsad både inför sina egna och andras känslor. Ja, den förklarar sig lite grann själv tillsammans med ständiga ansträngningar då. Att man inte som kille tillåts, kan man tycka då, få vara ledsen till exempel. Eller rädd eller några av de känslorna som kanske är lite mer jobbiga att prata om. Men att vara glad och vara arg är lite lättare kanske. Och så heterosexism. Vi har skrivit att undvika feminitet och homosexualitet. Man kan översätta det i att skällsord bland killar skulle kunna vara kärring eller bög till exempel. Eller är det en tjej liksom, att man, då är det inte lika bra som att vara kille eller hetero eller sådär. Så de här, det är inte så att killar är så här, men vi behöver alla förhålla oss till dem. Det är så som vi, det är det vi kan se i alla fall i våra chattar med målgruppen. Är det någon som har några tankar eller frågor kring det här så långt? Jag rullar vidare. Ja, lite grann kort om vad vi är då. Vi är 80 volontärer, eller vi har 80 volontärer, vi är 3 anställda. Det är öppet 5 dagar i veckan, 2 timmar varje kväll. Och ja, när den här presentationen skrevs så hade vi 8500 chattade i året. Ja, om vi ska prata lite om
killars utsatthet. Så som jag brukar göra i det här skedet är att, att helst liksom, att man kan sitta i grupper. Antingen om man är på Zoom så kan man gå in i breakout rooms, eller om man är, om man sitter och träffas fysiskt så kan två och två prata. Och se lite grann och prata om, är det här någonting som man, som man kan prata om? I rubriken för den här kvällen står killars isolering och utsatthet. Det är lite knepigt att prata om, för det finns ju många sorters utsatthet och det finns många sorters isolering. Och vi kan inte ställa en sorts utsatthet mot en annan, utan jag tänker att vi får liksom alltid fokusera på den här gruppen då som vi pratar om och inte jämföra den med någon annan grupp då, för att det är ju det finns mycket utsatthet i världen, och bland unga såklart så finns det massa grupper som upplever stor utsatthet. Men om det är någon som skulle våga sig på att säga något på något sätt som en kille kan vara utsatt. Någon som har någon idé om hur det ser ut. I Sverige idag kan vi ta en sån exempel. Det ser ut i skolan. Jag skulle vilja säga att i sportsammanhang i alla fall så har jag personligen upplevt och pratat med väldigt många, känner att den här heterosexuella bilden man har är extremt stark, och att man måste alltid hålla en tuff fasad, och du får inte vara besviken, utan om du blir ledsen att du har varit dålig på en match eller något, då ska du snarare vara arg och slå i väggar, utan ja. Du inte vädra att du mår dåligt och så. Det bygger ju upp. Bita ihop typ. Mm. Ja, det är bra. Det ska skriva upp. Någon annan? Jag tänker väl typ ganska mycket på det här med killgäng. Mm. Och liksom den typen av struktur och liksom grupphets som kan skapas där. Och att oftast, eller vad jag upplevt kanske, att det är många gånger som killar vänder sig utanför sitt killgäng när de väl vill prata om känslor, eller när de är någonting jobbigt, att de vänder sig till exempel tjejer då, för att kunna öppna upp sig, att det finns den liksom väldigt starka, ja men lite machokulturen inom gruppen, även om det inte är uttalat, och att man säger så här, men vi har jättebra konversationer, men att det inte finns den här mer känslomässiga öppenheten. Mm. Ja, vad bra. Intressant. Jag tänker, när du säger det så kommer jag tänka på många killar beskriver att rädsla för att bli sina kompisar öppnar sig då för att bli betraktad på ett annat sätt. Så att vi liksom vågar bara visa en del av oss själva kanske då, den här liksom, ja men jag klarar mig, det är lugnt. Ja men det är lugnt. Hur är det med det? Ja men det är bra. Och att det gör att vi ofta som killar liksom behöver hitta ett annat tryggt rum för att våga öppna upp oss. Eller prata. Eller liksom vara hela oss själva. Det här, om man ska liksom gå lite grann lite längre i den tanken också, så finns det, så ser vi, för vi jobbar också med killar som använder våld och har en mottagning. Och då är det ofta killar som använder våld i sina relationer, och det som ibland händer när killar i sina kompisgäng eller ute i samhället liksom inte öppnar upp sig och är hela sina personer, men får den relationen tillsammans med en partner, ofta då en kvinnlig partner, så blir den för killen då, så blir den relation väldigt stark och väldigt betydelsefull, så att då att förlora den
liksom, om det skulle ta slut eller någonting sånt där, blir en väldigt stor, liksom, stark skräckupplevelse. Och där ofta ser vi att det kan, liksom, finnas risk för, liksom, kontroll. Att så här, jag vill inte släppa dig därför att du är så viktig, jag kan inte leva utan dig. Och i vissa fall så kommer då, så kan killen använda våld i de här fallen. För att, ja, på något sätt grunda sig i en slags, som han kan uppleva då, en beroendeställning. Jag tänker också på att vara utsatt för våldsbrott. Den vanligaste brottsoffret är ju en kille också faktiskt. Det är inte så mycket, det pratar vi inte så mycket om, men det stod att i den inledande sliden att det är 85% av killarna som är misstänkta som är killar. Men det är en högre siffra som är våldsoffer. Och när vi chattar med och ställer frågor kring våld i skolan så säger ju nästan 100%. Är någon som vill komma in? Så säger nästan 100% att det finns mobbning, kränkningar, hot i skolan. Och i vår värld, när vi översätter det, så finns det, så mobbing är ju någonting som man kanske använder i skolan, men mobbing är ju egentligen en form av våld. Alltså att isolera någon, eller att putta någon, att hota någon, allt det här är olika våldsformer. Så att, alltså att alla i skolan idag, inte 100%, men väldigt nära i alla fall utav de som vi träffar, upplever våld i sin arbetsmiljö som skolan är, eller även hemma eller på liksom fritiden. Så att det är liksom, och det här är ju naturligtvis sant lika sant för alla kön så att säga, men det är ju ändå någonting som kan vara värt att liksom stryka under, att det här är del av ungas vardag idag. Får ni mycket kontakt av vad ska man säga, män eller pojkar som har hamnat i en spiral av våld för att man som ung liksom känt sig tvungen att vara tuff och hamna i det här gäng, blir gängmedlem, men egentligen känner sig inte, alltså att man inte egentligen vill vara, men att man kanske uppväxt i ett område där det är lite häftigt och coolt och ingå i ett gäng, men när man känner att man inte kan ta sig ur det på något sätt. Mm. Ja, vi får lite sånt, men jag tror att det finns sådana exit-verksamheter som Fryshuset och andra har som kanske får det ännu mer. Men vi pratar lite med sådana killar också, och då vi pratar med dem är oftast ganska tidigt i deras, att de börjar känna att det är någonting som är fel. Till exempel att vi har haft ganska mycket där de inte beskriver gängverksamheten som jobbig, utan där kanske det är något rån som har gått överstyr och de känner mycket skuldkänslor kring det. Och sen när volontären börjar gräva i det så ser man, ja men liksom, okej, ni försörjer er som genom att råna jämnåriga liksom. Och att det här kanske är grundproblemet, och sen gräver man lite till så kanske finns mera saker. Men det är oftast så vi träffar dem, att de har liksom rånat någon och så slog de den så att den svimmade, eller alltså nu på en medvetslös. Alltså det kan ju vara sådana, liksom en händelse ofta som triggar igång det hos oss. Ja. Och det här är ju sant i alla delar av landet. Så ser vi det här. En annan sak som jag tänkte på med utsatthet som är just kopplat till killar är att vuxenvärlden har annorlunda förväntningar på killar och tjejer. Återigen utifrån normer. Så att vi kan ibland ses som liksom inte kompetenta att förstå våra egna känslor eller någonting sånt där. Ibland när vi har gjort någonting som kanske blev fel och så säger, men ja, men det är ju därför att du är kille eller någonting sånt där. Så att vi inte ens
liksom, att omgivningen inte ens tror på att jag kan ta mina egna beslut och göra det jag gör medvetet, utan det är på något sätt mina känslor eller mina hormoner eller liksom att jag är kille eller vad det nu kan vara för någonting som gör. Så att den typen av på något sätt omgivningens förväntningar gör ju att, och den är ju sann för tjejer på ett annat sätt kanske. Liksom, att vi ses utifrån hur vi tolkas liksom, att, som killar och tjejer och allt vad det är. Och sen då med självmordsstatistiken måste vi ta upp igen också. Att det är faktiskt så att bland killar så är det den vanligaste dödsorsaken fram till 44-årsåldern. Så att det är ju, där är ju killar väldigt överrepresenterade. Och det som kanske, för att balansera den bilden lite grann, så är det inte den nödvändigtvis så att killar mår sämre. Men de tar sitt liv i högre utsträckning. Och det är ju någonting som vi jobbar mycket på. Vi har ganska mycket samtal med killar som funderar på eller fantiserar om att ta sina liv. Och det är ju inget farligt i sig att fantisera om det. Eller liksom fundera på hur det skulle vara. Men det är ju kanske ett varningstecken på att man inte mår så bra. Så då är det ju väldigt bra att de som kommer in till oss och pratar om det vill göra det. Ja, jag öppnar mina slides igen här, ska vi se om jag kan visa en film för er. Just det, måste jag ta hel. Så då ska vi se. Ser ni nu en bild på en kille i ett badrum? Nej, det är inte. Man hade inte trott att hälften av den här kvällen skulle vi ägna åt att jag håller på och mecka med PowerPoint. Ja, men gör så här då. Så får ni se min vy istället. Jag tror du måste inkludera datorljud också. Okej. Okay. Det är bara en fluga som låter den här, så vi kan. Ja, det var en film vi gjorde för några år sedan med till en lite yngre målgrupp. Som handlar om. En av de vanligaste frågorna som vi får in faktiskt. Och det handlar om kroppsideal. Killar, framförallt i 13 till 16 års åldern, är väldigt, väldigt fokuserade på snoppar. Och de har jättemycket frågor kring det. Och så att det är nästan den enskild vanligaste liksom. De är supernervösa innan de haft sina relationer, om de kommer duga, om de kommer vara bra och sådär. Och det blir liksom väldigt mycket fokus på snoppen för dem. Och jag tog den här filmen för att det illustrerar någonting, eller illustrerar egentligen två saker som jag skulle prata om. Och det ena är att i den här frågan, men är också nästan alla andra frågor, om volontären säger så här: har du pratat med någon annan om det här? Så är svaret nästan alltid nej, du är den första jag pratar med det här om. Så att gemensamt för målgruppen är att de är ganska ensamma, eller till och med väldigt ensamma i sina problem eller bekymmer.
Och det andra som jag tänker är relevant här också är att vi ser ju att i killars, de blir väldigt influerade utav dels liksom kultur men också genom porren, att det finns mycket kroppsideal som påverkar killarna negativt. Och sen påverkar det också deras relation, eller kan påverka deras relationer negativt. Därför att porren visar en väldigt, ofta en väldigt förvriden bild av hur sex fungerar. Och gör att liksom de här bitarna som många, återigen, vuxna pratar om då, som samtycke och ömsesidighet och sånt där, faller lite grann bort. Så att i det så blir känner sig killarna väldigt ensamma och liksom förvirrade, kan man säga. Och det får ju konsekvenser för både de själva och i deras relationer. Bra. Då ska vi se. Då går vi, jag gör ett nytt försök med att visa mina slides här, och så ska vi se om vi kan prata lite om isolering. Det är ju nej. Det är ju den andra frågan som står i eran. Killars isolering. Ja, och där var ju inne lite grann tidigare på vad vad är vi. Ja, varför de är ensamma och vad de saknar för någonting i sina liv, och vad är de inte får av liksom sina vänskapsrelationer, och vad de då söker sig till för vad de då liksom ställer för krav på sina kärleksrelationer, helt enkelt. Och som då ibland kan gå snett. Men är det någon annan som, om jag liksom öppnar upp igen, är det någon annan som tänker någonting kring isolering och vad det innebär att liksom vara ensam, om det finns någonting som är specifikt för killar i det? Jag undrar lite, finns det någon så här koppling mellan isolering och benägenhet till att utföra brott eller agera mer så här aggressivt? Är det någon korrelation där, eller? Bra fråga. Jag skulle säga att det tydligaste vi ser kopplat till isolering är ju psykisk ohälsa, och det kan ju då få flera olika uttryck, till exempel då att det blir utåtagerande. Men jag vet inte om det är liksom annan typ av brottslighet är någonting som jag ser, men det är ju definitivt så att det finns en som stor risk för psykisk ohälsa, och då kommer det ju liksom missbruk och annan typ av liksom, vad ska man kalla det för, missbruksbeteenden kan ju komma upp. Och där skulle ju också spel kunna vara, knarka, och då skulle ju liksom brottslighet kunna följa av det också.
Men det, jag vågar inte säga någonting specifikt på det. Hade du någon själv någon tanke kring det? Ja, nej, jag bara vet att alltså isolation och ensamhet och så, det leder ju ofta till mycket dataspel eller att man kanske söker sig till och försöka hitta platser som jag tror kanske kan framkalla aggression och så vidare. Men jag vet inte om det finns forskning och sånt på det. Men... Ja, just det. Ja, ja men vad, precis. Förlåt, var någon annan som ville säga någonting? Nej. Så är det ju helt klart att det finns en ganska stor grupp, liksom om man kan kalla dem hemmasittande, som söker sig längre ut på, liksom, man börjar med sociala medier och sen går man in på Discord och Twitch och sen finns det liksom 4chan och Reddit och liksom ännu mer, kan man säga, extrema forum där den här liksom isoleringen och besvikelsen på samhället kan ju få väldigt extrema uttryck. Så att det har ju varit några uppmärksammade fall runt om i världen med så kallade incels, alltså killar som tycker att liksom världen är felriggad och att de är förfördelade, och då tar de ut liksom en hämnd på, ofta på tjejer liksom. Det har varit liksom lite olika sådana skjutningar i USA och knivattacker och sånt där. Så det är ju verkligen en extrem form av det. Det är ju i princip en terrorhandling. Men som bygger ju väldigt mycket då på den känslan, eller utgår ju från den känslan av isolering och att vara missförstådd och sådär. Men det finns ju någonting i andra änden i det, så finns det ju också någonting att de ses på internet och ger varandra stöd. Så det är ju typ lite grann som det vi gör, fast utan våldsinslaget så att säga. Så att det finns ju, det behöver inte vara så, få det uttrycket. Men sen en till sak som jag skulle säga om isolering är ju att det handlar ju mycket om vad vi känner, inte kanske hur det ser ut rent fysiskt. Så det är väldigt svårt att se isolering, och det kan också vara väldigt svårt att beskriva det. Du kanske har vänner, en kärleksfull familj, men kan ändå känna dig isolerad och ensam. Så att det är ju väldigt mycket en känsla som vi går runt och bär på, och ju mer vi bär på den och inte delar med oss och inte öppnar upp oss, desto mer isolerade blir vi liksom emotionellt. Och det tror jag att vi ser mycket av, den frustrationen som bildas utav det. Och jag kan mycket väl tänka mig att det finns även i andra delar utav, alltså andra delar utav brottsskalan som har den där grunden så att säga. Jag tänkte bara säga en snabb kommentar om att jag tror att, alltså, känslan av att vara isolerad kan medföra också en känsla av liksom hopplöshet, och att jag är redan inne i någonting som är liksom, jag är redan isolerad, så att det är rättfärdighet för mig att göra vad som helst. Eller att liksom ha en känsla av att jag kan göra vad som helst ur ren liksom desperation. Så. Ja, det tror jag verkligen. Och jag tänker att många utav dem som vi ser som vänder sig sin aggression ut mot samhället i allmänhet, har ju också en tendens att i den här hopplösheten och desperationen också se att på något sätt, det är ändå mest synd om mig, så att jag behöver göra det här för att på något sätt sätta saker och ting rätt igen liksom. Ja. Jag vet inte om hur utbrett det är. Vi ser inte det, men man kan ju se det ute i samhället. Och liksom om man är ute ibland, liksom tittar på kriminalitet i allmänhet och så. Har ni märkt, vad ska man säga, att fler kontakter är just i och med coronapandemin, med tanke på så isolering och corona, att det kanske har blivit högre tryck just på den fronten, och vad det kan ha lett till för de här unga killarna?
Bra fråga. Vi har sett för ett år sedan ungefär så i april tror jag det var så började gymnasier och högstadiet, kanske bara var gymnasier då i april, börja stänga ner och ha hemundervisning. Då utökade vi våra öppettider och hade öppet, istället för bara öppet på kvällen så hade vi öppet ett pass på eftermiddagen också då, mellan 4 och 5. Och då fick vi ju in den gruppen av de som satt hemma hela dagarna mycket, mycket mer. Jag skulle säga att, och det, sen har vi haft det lite grann löpande under coronaåret. När vi har kunnat. Och det är två saker som vi har sett utav det. Och det ena är ju liksom psykisk ohälsa kort och gott. Alltså folk mår dåligt och folk känner sig ensamma. Och det andra är att de är uttråkade. Och gör då saker som de kanske inte annars hade gjort. Så de kanske inte mår så dåligt. Men de kanske liksom gör saker på internet som de inte annars hade gjort. Det kan ju vara att liksom göra dåliga saker, men det är inte nödvändigtvis det. Men vi märker, vi får samtal av killar som liksom fastnar i lite mer spelberoende, lite mer porrberoende. Vissa liksom beskriver att de är, vad heter det, blir beroende av Snapchat eller vad det kan vara för någonting. Att de liksom, det digitala livet blir allt i princip. Och det får naturligtvis konsekvenser. Sen är min teori och det vi jobbar utifrån är att de konsekvenserna som nedstängningen av högstadier och gymnasier innebär, de har vi inte sett ännu, utan psykisk ohälsa, de effekterna kommer vi se under flera år. Så att vi måste nu börja rigga för att kunna hantera liksom flera generationer, eller liksom, i alla fall de som befinner sig i högstadie- och gymnasieålder, mycket större utsträckning psykisk ohälsa och liksom, även liksom försämrade studieresultat som också då i sin tur leder till mer problem längre fram. Så att det är absolut en liksom fas som vi bara är i början i, skulle jag säga. Jag vet inte om det är någonting som någon här i rummet känner av själv, liksom att så här, ens omgivning och bekantskap har avgränsats mycket och att vi blir mer sittande hemma. Eller? Absolut. Ja, det vad det blir vet vi ju, det kommer vi liksom få se i ökande grad. Men får jag fråga er som har vad ska man säga, distansundervisning, har ni fått lite åtgärder från skolorna? Där liksom kanske läraren har lagt in, jag vet inte, något pass där man pratar om just psykisk ohälsa, eller att man ens pratar om isolering eller utsatthet med er liksom ungdomar. Finns det något sånt som har implementerats? Nej, inte vad jag har märkt. Nu går jag på universitetet och inte gymnasiet. Men jag vet, det känns, känslan man får helt ärligt är att lärarna lider nästan mer än studenterna just nu. För alla beklagar sig över att Zoom, det är så många som inte sätter på kamerorna. Och de känner att de bara sitter och pratar i en tom dator. Och så här, så att jag vet, det känns som att det är katastrof på alla fronter. Så har vi en som räcker upp handen här också. Ja, jag vill fråga dig Martin. Tror du att det står någon slags politisk lobby bakom den här porrindustri och spelindustri? Ja, säkert.
I USA så är det ju en jättestark lobby kring porren i alla fall. Och där är de ju ganska öppna med det, så att säga. Att de lobbar hårt för att det ska liksom vara... De kallar det ju för yttrandefrihet. Och egentligen, alltså, vi från vårt perspektiv... Vi jobbar ju inte med att motverka porr, utan det vi jobbar med är ju att se till så att barn i liksom, det är ju det handlar om, inte ska utsättas för det här. Jag menar, när jag var ung så fanns det videobutiker, och då var ju liksom porren undanplockad i en hylla gömd bakom liksom. Så det behövde vi som barn inte möta. Idag ser det ju inte ut så. Idag är det ju barnets eget ansvar. Och det tycker vi är fel. När det kommer till just porrfrågan så vill ju vi, för oss handlar det om att skydda liksom, barn, och det går ju inte att göra i alla fall, och då det vi får göra då är ju att prata med dem om vad de ser liksom. Och det är klart att unga är ju nyfikna, så att det är svårt att isolera dem även med den frågan, och isolera dem från sitt digitala liv går ju inte heller. Så att jag tror mycket bara att föra upp det på tapeten och samtala om det med unga. Med spel vet jag tyvärr inte så mycket om. Men det är säkert ännu värre där. Det är ju mångmiljardindustri i båda två. Alla de här lagarna och reglerna är ju svåra att efterfölja digitalt. Så att ja, det är en utmaning kan man säga. Ja, hörni, jag hade lite filmer också, men jag tänker att vi skippar det, för att nu är klockan snart 10 i. Så jag tycker att det vore roligare att liksom använda de här sista minuterna till att fortsätta samtalet lite mer och undrar vad tänker ni att man kan göra för att minska ungas utsatthet generellt sett, om vi pratar både killar och tjejer, för att i många fall så är det ju så upplever ju många samma problem så att säga. Är det någon som har någon smart idé eller inte smart? Det är så bred fråga. Det känns ju som jag tänker rent spontant, i och med nu att sexualbrotten är så överrepresenterade män, och att våldsbrott också är väldigt överrepresenterade män. Och det känns som att i ung ålder så kanske man är lite mer formaterbar. Så känns det ju kanske som att unga killar är den här gyllene lilla målgruppen som man verkligen vill forma till bra män i framtiden. Mm. Och försöka fokusera där. Och jag vet inte riktigt, jag skulle fråga dig det, hur ser det ut i skolan idag? Alltså när det handlar om män, finns det någon form av program av stat? Du vet, någonting som fokuserar kring just unga män, och bara så enkelt som hur man ska bete sig mot tjejer, du vet, eller någonting, eller bara fristående organisationer? Mm. Jag svarade på den frågan, och sen hade vi hade Nathalie räckt upp handen också. I skolan så finns ju, dels så har ju sexualundervisningen nu utvidgats till att också handla om porr. Så det är ju en sak. Sen har ju vi på organisationen MÄN då två stycken program som är ute i skolorna. Ett som är en filmserie som heter Machofabriken, som också är lite så här skrivet material och lite kortare filmer och diskussionsunderlag kring machonormer som är gjorda för hela klassrum. Och sen har vi ett mer omfattande program, en lektionsserie om 20 eller 30 lektioner som heter Mentorer i våldsprevention. Och det handlar om att alla
på en skola kan vara aktiva när det handlar om våldsprevention eller att förebygga våld. Så att vi alla som ser det kan uppmärksamma det. Vi alla som deltar när liksom ett rasistiskt skämt dras eller när någon puttar någon eller liksom tafsar eller vad det kan vara för någonting. Antingen är vi tysta och säger ingenting eller tittar bort. Eller så är vi aktiva och säger att det var inte okej. Och det här köper ju skolor in. Jag tror att vi har varit ute på 200 skolor och i vad det nu är, 80 kommuner eller någonting sånt där. Så att det finns en sån spridning idag, framförallt på högstadier men också i gymnasier. Men det vore ju, jag tänker att det som jag önskar, som också som svar på den frågan Winston, är att vi skulle ju in innan ännu tidigare. Alltså i högstadiet, jag tänker att vi formas också på mellanstadiet. Och man kan prata om det på ett väldigt enkelt sätt, men jag tänker att det här är någonting som verkligen borde vara en del av våra liv liksom, och så. Ja, så hade vi Nathalie. Nu ska vi se. Ja. Jo, jag ville bara kommentera att det här med sexualundervisning och så i skola är så otroligt viktigt. Det håller jag verkligen med om. Speciellt könsroller känns, nu var det länge sedan jag var i skolan, men det känns inte som att det är med så mycket. Men min fråga var, eller det var ingen fråga, det var svar på frågan som du ställde. Mm. Och jag tänker att unga just nu är på sociala medier så himla mycket. Så att om man vill jobba med utsatthet, att man på något sätt gör kampanjer där. Och sociala medier har blivit så otroligt politiska för just unga personer. Än det var för 10 år sedan när jag var på Facebook och skrev konstiga inlägg. Så att det känns verkligen som att det finns en bra grund just nu för att jobba därifrån. Mm. Tack. Och bra kommentar med könsroller. Jag håller med. Det var antagligen ännu värre på min tid. Då var det bara biologi. Och sex handlar ganska lite om biologi. Det är den enkla delen. Sen var det Klara. Ja, det var jag som tänkte säga något. Mm. Jag tror också att typ, lite vad Winston var inne på också. Att så här, egentligen så känns det som att man måste liksom börja jobba från en grundsten. Att så här, eliminera den hetsen kring att det är på något sätt status eller coolt att utsätta andra för någonting. Mm. För det är egentligen vad liksom grunden på något sätt ändå ligger i, att så här, att det finns ändå, men det kan man ju se bara liksom dagisbarn, att så här, men små liksom, alltså att det ändå blir lite bortskojat om en liten kille typ puttas eller vad som helst liksom, och att det går upp i åldrarna och att man måste liksom jobba från att få bort att det på något sätt, alltså att det ska finnas en nolltolerans mot det och att det inte ens ska vara någonting som ska vara coolt, känns som att det är väldigt viktigt. Mm, bra, tack. Yes. Och Winston, du räckte upp handen igen. Ja, förlåt. Jag pratar så. Det här är verkligen ett passion över det här. Men jag skulle bara kommentera det när du sa med just machofabriken. Att det känns, jag kommer från en, jag har sportat väldigt mycket i mitt liv och alla runt mig har sportat väldigt mycket och så. Och nu när du sa det ordet, för mig är sporten typ machofabriken. Alltså varenda person som var lagledare, du vet, eller material, det var bara farsor som, du vet, så här, var hårda med sina söner. Det var bara den som var bäst, det var det viktigaste, du vet, du fick inte ha utrymme för någonting. Och vi börjar ju med den här sporten när man är 5-6 år. Och jag inte, alltså jag har på med sport i 20, jag har inte sett ett enda program, du vet, någon har kommit in och pratat om så här, hur man mår, hur man ska bete sig, du vet, för det är bara män i grupp, det är där det liksom grundas. Så jag vet inte, det kanske är en
viktig plats att ta tag i det, tänker jag bara. Bra, det ska jag ta med. Jag tänkte på en grej. Organisationen Fatta jobbar ju väldigt mycket med att få in just samtyckesundervisning i skolan. Att det ska bli en, alltså en del av undervisningen. Och det tänker jag kanske är något liknande ni skulle kunna göra och driva fram. Att man pratar om just normer och killars, liksom, just det här med macho och makt kopplat till maktkillars liksom, utsatthet. Något sånt det känner jag behövs otroligt mycket. Alltså, jag tänker mig redan mellanstadiet och högstadiet är det väldigt relevant där också. Mm. Men att det liksom ska vara en naturlig del av undervisningen att sådana diskussioner förs mellan elever och från lärare till elever. För det känner jag att jag saknade under min studietid. Det fanns liksom inte ens att man pratar om varför liksom killar känner att den behöver vara på ett visst sätt eller att ens diskussionen kom fram. Mm. Tack. Ja, jag Fatta har vi jobbat mycket med. Vi hade ett projekt tillsammans med dem som heter Fatta man. Som var just det. Handlade om samtycke och liksom, killar då. Och jag tänker att någon annan som, sak som jag tänker på som är väldigt så här, utopiskt och om man får drömma. Så jag tänker att någonstans så handlar det också om oavsett om vi är killar eller tjejer eller vad vi definierar oss som. Att det ska finnas flera sätt att vara på. Så att jag kan definiera mig som kille utan att vara liksom tuff. Jag kan vara fotbollspappa utan att liksom vara hård och sådär. Utan att jag kan välja det sättet som jag vill vara på och ändå inte bli liksom, mindre värd eller utstött. Så. Och kan vi få till det på något sätt då har vi nog hamnat i en ganska nära en utopisk värld tror jag, så att det är liksom mitt mål och vad jag strävar efter i arbetet, att vi liksom kan utmana de här normerna som finns. Ja, räcker Klara upp handen igen eller hänger den kvar? Den hänger nog kvar. Den hänger kvar, ja. All right. Men om det inte är någon som har någonting mer så skulle jag passa på att tacka för att jag har fått snacka med er. Och jag skulle bli jätteglad om ni hör av er till mig och till oss på män. Antingen med liksom tips och idéer, men också vi... Om ni vill engagera er i liksom som volontär till exempel så är det jättevälkommet. Vi tar emot alla. Så att det är ju helt öppet och liksom, kul att se så mycket engagemang här. Tack så jättemycket Martin att du kunde vara med idag. Det betyder jättemycket för oss verkligen. Och det känns som att nu har vi också en länk. Liksom vi har fått en till organisation i vårt partnerekosystem som vi brukar kalla det. Så det känns tryggt och bra att ha någon som er som är så liksom sakkunniga i de här frågorna. Så jag tycker det här var väldigt informativt och väckte så mycket intressanta tankar faktiskt. Mm. Tack jättemycket. Tack. Ja, och nu kan ni också, nu har ni någon som har årets sämsta PowerPoint-presentation. Kan ni lägga det på... till. Men det bjuder jag på. Det gör inget. Det är så i dessa tider, man får inte vara perfektionist. Det är alltid någonting med tekniken, tänker jag. Ja. Ja. Kul i alla fall. Ja. Jag tänkte bara fråga, var ligger ni eller hur kan man vända sig till er? Jag kanske du har sagt, men jag missade om du har... Ja. Det lättaste sättet är att gå in på om du vill vi gör så här, jag kan ju bara skriva i chatten. Jättebra, tack. Mm.
Då ska vi se. Där är mitt min mail, och sen om man vill kika in på vår hemsida, eller om man vill testa att chatta, så kan man gå in på den där chatt.killar.se, och vi tar emot alla. Det står att vi riktar oss till killar, men chatten öppnar faktiskt prick nu 19.00. Alla får gå in och prata om vad de är nyfikna på. Jättebra, jättevärdefullt verkligen att det finns, att ni finns liksom, det känns bra. Kul, ja, se fram emot att höra mer från er och följa ert arbete. Detsamma.